För jobbet. Vi visste vad vi ville göra. Vi ville göra det mer lönsamt att arbeta. Vi ville ta ett större ansvarstagande för Sverige långsiktigt. Bryta ner det här utanförskapet där vi dolde den svenska arbetslösheten. Och vi kom en bra bit på vägen när finanskrisen slog till. Och det är att vi har förmåga att tillsammans regera Sverige. Så vill vi fortsätta ta ansvar också efter 2010. Eller få föra resa på helger och man slipper åka hem till gubben utan man får vara med de här tre killarna. Det som har varit roligast tycker jag det är att träffa alla de som ser att det blir förbättringar. Jag var i Katrineholm här för inte så länge sedan och träffade några sossar som berättade att Göran Persson hade lovat förbifart Katrineholm i alla sina första majtal men aldrig lyckats leverera. Och nu stod de nästan tårögd och tackade alliansregeringen för att vi äntligen levererar. Det är roligt. Ja, det är klart att om man får välja mellan att regera i djup finanskris eller att regera utan finanskris så föredrar jag utan finanskris, det kan jag säga. Men det är klart att hantera finanskrisen har varit den största utmaningen för oss. Det Fredrik var inne på det tidigare. Det är klart att en annan sak som är jättesvår är att begripa vad som är oppositionens alternativ. Det är ju så här... Det är ju nämligen så här att den här regeringen har gjort det mycket mer lönsamt att arbeta genom att sänka skatten på arbete. Det är någonting som våra partier har drivit i årtionden. Nu gör vi det och idag har vi presenterat ytterligare ett steg på detta. Det är ju, Socialdemokraterna verkar inte erkänna det här sambandet att beskattning spelar roll. Men tänk efter. Det är klart att hade det inte funkat så bra mellan oss fyra. Ja, alltså jag har vissa problem med de här tre, men som i huvudsak så har det funkat väl. Alltså vi funkar bra tillsammans som personer och vi lär ständigt av varandra. Så personkemi, en vilja och ett engagemang.